Det är den 1 oktober, det är torsdag och det är dags för ännu ett fotbollskanalen. Headlines med Fredrik Pavlidis som sitter hemma och har läst alla tidningar som finns i hela Europa. Eller nästan i varje fall, eller hur Fredrik? Ja, vi säger det. Och vi måste börja i Spanien, Fredrik, för allt vi har pratat om den här morgonen under natten handlar givetvis om Malmö FF mot Real Madrid. MFF hemma på Swedbankstadion som förlorade med 2-0. Ja, i den spanska pressen så står det ju inte tok mycket om Malmö, utan det är ju givetvis i första hand Real Madrid men Cristiano Ronaldo det handlar om, och hans rekord. Och det som är lite kul där, hans målrekord, det är ju att Marca, som man ser här, de firar ju nu att han har tagit Raúls rekord, passerat det. Raúl gjorde ju 323 mål för klubben och Marca har då 324 mål. Det gör också Real Madrid, men det gör ingen annan. Alla andra har nämligen 323 mål, att han har tangerat rekordet. Hur kommer det här sig? Ja, det är ju det som är en sån där bizarr historia. Därför ett mål 2011 som ett långskott från Ronaldo som träffade Pepe i ryggen och gick i mål. Och det målet, en all officiell räkning tillskrevs Pepe. Men det där köpte inte då Real Madrid, och Pepe har väl också då försökt säga att det där var Cristianos mål. Det var ju då han jagade Messi också i skytteligan. Så att Marca då, som delar ut pris till skyttekungen i spanska fotbollen, och Real Madrid har då stenhårt kört på den här linjen sedan dess, att han har gjort ett mål mer än vad alla annan officiell räkning anger. Ändå anmärkningsvärt att en tidning är där och håller med klubben, att det bara är de två. Ja, det är ju det. Men det är ju just för Marcas roll här då, att de menar liksom att de står över hela. Det är ju de som delar ut det här priset till skyttekungen i Spanien, så att de kör stenhårt på det här. Det är ju lite som det här med Scudetto-debatten i Italien där Juventus vägrar ge ifrån sig ändra sin Scudetto-räkning där. Det verkar liksom inte få ett slut på det här, utan det får liksom fortgå så här, bara envisa möten. Och Ronaldo, han pryder ju varenda tidning, nästan varje fall, både Marca som vi säger här och AS. Ja, det är ju det som gäller. Men det står ju förstås en hel del, om man kollar efter det, kring Malmö. Och det är ju ingen som är riktigt impad av Malmö, om man ska vara ärlig. Utan det går allt ifrån El País-krönikör som jämför dem med Rotter, och att de spelar som tredje divisionslag som Real brukar möta i kuppen i början av när spanska kuppen inleds, till mer putslustiga varianter där man då, som Ass skrev i sin matchrapport där, om att de påminner om skogshuggar hipster, så att de borde ha rutiga skjortor istället i sin, liksom, till utseendet, och sen så då med den här fotbollen med långbollar och inlägg och allting, tyckte de att var ett passande tema. Vad hårda de är. Vad hade de förväntat sig av ett svenskt lag? Ja, nej, det kan ju tycka svårt. Nu var det ju vissa som gick ut liksom ganska hårt där. De flesta andra tycker liksom att ganska mediokert motstånd. Det är ju många som skriver, det ser man ju även i L'Equipe och Gazettan och sånt här. Man noterar att Malmö hade ju bara en riktig chans egentligen. Det är ju inte så här strålande höga betyg de får Malmö för den här insatsen. Och på tal om rätt så dåliga betyg, finns en kille i Frankrike som heter Zlatan Ibrahimovic som har haft lite problem den här säsongen. Igår så antecknade han först för ett mål mot Shakhtar Donetsk, 3-0-målet. Men det blev inget mål, det blev självmål istället. Och han får en liknande grej där, att PSG kommer att börja räkna det. Ja, exakt. Men du, de är inte nådiga mot honom i betygen här. Nej, det är ganska så lågt. Han får 5 av 10 i L'Equipe och 4 av 10 i Le Parisien i låga betyg. Sen så det är intressant lite att notera också. Jag läste det först i L'Equipe där, att man reagerar på utan att vara någon attack, men man reagerar verkligen på att han inte plockades av när Di Maria och Cavani plockades av i slutet av matchen. Och senare nu här på förmiddagen läste jag en artikel av en krönikör på RMC Sport som går till ganska hård attack mot det här och tycker att det är helt för jävligt att man inte byter ut, att inte Blanc vågar byta ut Zlatan när han helt klart då borde ha bytts ut, och när han är sämre än vad
Cavani och Di Maria är till exempel, och att han har någon slags, gillar inte den här statusen Zlatan har i laget. Men det är det som det ska handla om då enligt spekulationen, att Blanc inte vågar byta ut honom. Det kan inte vara så att Blanc försöker få igång honom på något sätt med målskyttet, han har haft lite problem. Precis, så kan man ju definitivt se det också, att som man handskat med. Men det finns ju liksom en viss frustration emellanåt med Zlatan. Den känns av att han gör lite som han vill, spelar när han vill och sånt där. Den kommer till uttryck ibland, och sen så är det vissa då som har hängt upp sig. Och vi har noterat att L'Equipe ganska ofta tidigare har påtalat när det inte funkar för Zlatan exempelvis. Och vi kan nog räkna med att Zlatan bestämmer sig in i startelvan när det väntar match mot Malmö FF här i Skåne senare höst. Ja, och han också, det här det är lite spännande det här med han har ju det här målrekordet som han jagar. Han är ju, apropå Cristiano, så han har ju också ett mål kvar till att vara uppe samma som Pauleta här, och det skriver L'Equipe också, de avslutar sin artikel idag, att det är väl, han siktar väl säkert på att de målen ska komma mot ärkerivalen Marseille som han möter nu i helgen på Parc des Princes. Pauleta för vi fick en lira, lite bortglömd då, men ihågkommen i Paris. Ja, verkligen. De hade någon omröstning så på Le Parisien när man ser honom. De som har röstat där, nu ska man ju inte ta webbundersökning för allvarligt, men när man ställer frågan om vem som har varit mest liksom, satt starkast avtryck i Paris Saint-Germain, Pauleta eller Zlatan, då var det Pauleta som ledde den undersökningen, eller den omröstningen när jag kollade. Ja, ser man. Får man se om Zlatan kan förändra det här möjligtvis under fortsättningen av säsongen. Ett land som förändrade sin situation lite på fotbollsmarknaden, i varje fall om man jämför med dagen innan, det var England. Som hade stora problem med Champions League i tisdags. Igår så fick man lite revansch, och det var Manchesterlagen som fixade. Ja, det är ju alltid en stor grej till att börja med, engelska lag, två stycken engelska lag som slår två tyska lag. Det är en stor grej i England, bara det. Och att man då vände och vann, det var ganska betydelsefullt. Alltså, jag tycker det är mer en uttryck av lättnad på något sätt efter att engelska lag då har förlorat 5 av 6 matcher hittills i Champions League-gruppspelet innan gårdagskvällens två matcher. Så att jag tycker inte man gör för mycket av det här heller, och jag menar, både United och City hade ju som sagt har ju inte heller imponerat, och imponerade ju inte storligen igår heller, särskilt inte City som hade väldigt väldigt tur som kom ifrån med en seger där. Och så har man ju inte glömt Arsenal och Chelseas förluster heller, det skriver man en del om. Ja, man gör det, man liksom grottar sig kvar i det trots att Manchesterlagen ändå upprättade heden. Ja, men man gillar det sådär att vältra sig i misären. Det finns ett sånt drag inom journalistiken överhuvudtaget. Man kan gärna hålla på med det länge. Och i Chelseas fall finns en aktualitet där också. Det är ju vissa, jag tror det var Telegraph som skriver om det idag, om att, eller The Guardian är det, om att en del av spelarna, de seniora spelarna, alltså mest erfarna spelarna, var missnöjda med att Oscar och Remy inte fick följa med till Porto, att Terry sitter på bänken, och även supportrarna är lite missnöjda med Terrys situation. Så att där är ju liksom en pågående oro, det är samma kan man i viss mån säga kring Arsenal, där är mer snacket kring Wengers uttagningar. Och vi följer givetvis fortsättningen, och du följer rubrikerna runt om i tidningsvärlden. Imorgon så är du tillbaka igen i fotbollskanalen Headlines till Europa League ikväll. Så det kanske kan handla lite om det, reaktioner från de matcherna, kan man tänka sig. Det är en bra gissning. Vi får se, imorgon alltså kör vi igen. Tack så mycket Fredrik, tack så mycket alla ni som har